Idag är det världens kräftdag. En dag jag önskar att vara med och markera. I fjol var jag mer aktiv mot kräft och tränade samman med kräftpatienter på pusterummet på Ahus. Det var en väldigt fin och morsom upplevelse. Kräftpatienten jag tränade samman med där var väldigt förnöjd med tillbudet på pusterummet. I år är vi ju i en annan situation. På grund av pandemin är pusterummen stängt. Likväl, fysisk aktivitet är viktig för oss alla. Och det är extra viktigt nu under pandemin att bevega sig med enkla övningar eller få lite frisk luft. Det är gott både för kroppen, huvudet och humöret. Och det tränger vi alla nu. För kräftpatienter är fysisk aktivitet särskilt viktig. Både før, under og etter behandlingen. Derfor er jeg glad for at dere har funnet gode løsninger på dette. 5 dager i uken kan kreftpasienter nå trene digitalt på pusterommet live. Treningen kan du gjøre enkelt fra din egen stue, og den passer for alle. Lykke til med treningen!